Hej allihopa och glad sommar är det vår. Idag så har jag med mig på en sommar/vårpromenad. Hur tycker du om vädret? Alldeles utmärkt. Vem har vi träffat precis? Berätta. Precis. Ja, ah, så kan det vara. Jo men så är det. Så. Just du har någonting i handen som du inte får visa. Ja, det är lite privat. Vad tycker du om vädret? Jag vill veta. Nu vill tittarna veta. Jag tycker det är kallt och skönt. Varmt. Nej, det var bara att trycka på det. Jag har hoodie på den andra tröjan. Ja, så kan det vara. Och vad gjorde vi idag på morgonen? Berätta. Ja, så kan det vara. Och nu är det fan skönt väder för att filma en video. Berätta vad vi har här. Berätta. Hur berättar? Ska du berätta vad ja, vi berätta lite om områdena. Här har vi tandläkaren. Ja, det har vi guys. Och där borta har vi vård. Ja. När man ytterligare bakom så har vi vårdcentralen. Igen? Ja, och apoteket. Ja. Sen har vi Circle K. Som jag precis varit. Jag tog en sån här pippiglass. Jag tog en bara pippiglass. Kanske du har hoppglassen där? Ja, det gjorde jag. Ingen. Inte så här energidryck, köpte jag inte. Nej. Fast man kan. Vi kanske ska göra det nu i sommar. Den här som jag såg för Amir Akroti. Han testar så här ananas. Och så nog så här ananas energidryckan. Vi kanske ska testa det i sommar. Fast han sa att det smakar exakt likadant. Är det skönt väder? Nu blev det ju varmt. Är det skönt? Igår var det ju trist. Ja. Ja, men det får nog bli vår lilla sommarpromenad då. Gilla, kommentera, prenumerera, sätt på rynklar och delar som ni alldeles säger. Kommentera vad ni ser med oss Pu. Med oss Pu, med oss, mig och Pu. Pu, oss. Ah, ja, glad sommar för mig. Ha det gott, säg glad sommar. Glad sommar. Hej då.